Tjena bloggen. Igår spelade vi pingis tillsammans. Han är underbar. Hans leende, det är det vackraste som finns. Och han säger så bra saker. Det var jättehäftigt att få lite tid med honom när vi spelade. Vi träffas ju jättemycket här i skolan. Han är verkligen den finaste killen jag någonsin har träffat. Jag vill så gärna kunna berätta för honom hur mycket jag älskar honom. Men bloggen, kan du bara tänka dig vad som skulle hända mig? Det är så jävla jobbigt. Folk skämtar om andra som jag och talar om bögar med avsky. Som om vi vore äckliga. Som att det skulle vara något fel med att älska en annan kille. Du är så ledsen. Jag är tvungen att skratta åt deras homofobiskämt i ljushallen. För att de inte ska upptäcka mig. Och behandla mig som skit. Igår till exempel. Så hånade de två tjejer. När vi satt och spelade kort. Och jag bara låtsades vara med på det. Hur skulle det bli om jag kom ut? Jag vågar inte visa mina känslor. Och jag mår så dåligt. Av att leva någon slags jävla dubbelliv. Vad ska jag göra? Ska jag komma ut? Och i så fall, kommer jag få lida för det? Eller ska jag leva ett dubbelliv? Och känna denna ångest? Över att kunna bli upptäckt varje dag?